Ja, yeah, gubbhelgen fortsätter och nu ska vi se om vi lyckas få igång en gammal John Deere då, som har stått en par tre år. Här har vi en John Deere då, GP från 1929. De är rätt så ovanliga i Sverige. De här GP då, de importeras ju inte till Sverige då, utan de här de ja, har ju kommit in i efterhand då. Så att det var ju John Deere Den då som var först John Deere som de importerade i Sverige. Och det sitter ju en tvåcylindrig fyrtakts sidventils liggande motor in här då. Och att John Deere har tvåcylindriga motorer, det är ju inget nytt. Det har de ju känt för liksom. Men just den här då har ju en sidventils tvåcylindrig och det är lite udda. För de flesta John Deere-arna då, de har ju toppventils motorer. De brukar ju kunna ha lite egen veterantraktorer och maskiner när det gäller att starta. Är det folk som är med så brukar ju aldrig vilja gå riktigt bra. Och den här är ju annorlunda så att ibland så får man ju håll på jävlas då. Och jag tror att just med den här då så är det att han är väldigt känslig på bränsle. Och när man ska gunga gången på svänghjulet då så är det lätt hänt att man har choken på lite för länge eller att han suger i sig lite för mycket bränsle då. Det är ju en ganska stor motor för att han är ju inte alldeles enkel att gunga igång. Så därför finns det några kranar då på sidan på cylindrar och så. Det har de ju allihop de här John Deere och då kan man ju öppna där då så släpper man ut lite kompression. Och då är de ju mycket lättare att veva igång. Problemet är ju det att då blir de lite känsligare också på starta. Men normalt sett så ska man öppna den kranen och så är man på kåken. Dra runt motorn ett varv, hej av choken och så gungar man till. Och då ska de ju starta om allting är som det ska vara då. Det här är ju en fotogen här då, så det är ju bensinfotogen. Och som sagt, den är byggd 1929 i Amerika då, så det är en amerikansk traktor.